Hello. Hej. Vad gör vi? Vi sitter på bussen, lyssnar på musik. På väg till... På väg till Helsingfors. Men vilket land? Alltså vart är vi nu? Vi är i Finland, Ja, vi har kommit fram till Finland. i Åbo. Men vi är på väg, vi ska åka mot Helsingfors. Vi sitter nu på bussen. Där vi ska möta upp Sato i vårt hotell. Så att vi kan checka in, fortsätta sova, vila ut efter den här galna resan. Matilda och Vendela var dock tråkiga. De gick och la sig skittidigt, vid typ 12, halv 12. Men jag och Malika, vi härjade hela natten kan man säga. Så vi är nog ganska trötta och så. Så vi kommer att vila ut på hotellet, ta det lugnt, duscha, platta håret, Fixa oss, ta det göra lugnt. alla sådana grejer liksom. Sen ikväll är det party. Ja, men vi får höra senare då. Ja, det gör vi absolut. Hej då.